Hej, Ella här och välkommen till min YouTube-kanal. Den här videon har jag verkligen längtat efter att få göra. Jag ska nämligen testa 100 kronors eBay-klänningar. Och inte vilka klänningar som helst, utan balklänningar. Jag har sett flera amerikanska och brittiska YouTubers som har gjort det här. Om jag kan så ska jag försöka leta tillbaka till källan. Så här heter hon som gjorde första videon. Och jag gick direkt in på eBay och beställde hem klänningar. Problemet är att det är typ 1,5 månads leverans på de här grejerna. Så nu har de kommit precis i baltider. Så jag ska testa 3 klänningar idag. Som alla kostar ungefär 100 kronor och är köpta på eBay. Första paketet. Jag har ju då inte öppnat de här. Så jag vet ju inte vad det är för klänningar som har kommit. Det här verkar vara en vit klänning. Jag kan ju säga att jag inte ens kommer ihåg vilka klänningar det är jag beställt. Så det är väldigt spännande. Okej. Den här ser inte ut som någon klänning som jag ens har kollat på. Okej, den ser stor ut. Jävlar. Den ser jättestor ut. Alltså för att vara den storleken. Det stod medium på påsen. Jag är ganska säker på att jag inte har beställt någonting i medium. Och jag känner inte ens igen den här klänningen. Den var fin. Alltså kvalitetsmässigt så tycker jag att den känns dyrare än 100 kronor. Och den har typ någon sorts spets som ser helt okej ut. Men bäst att ta reda på hur den här ser ut är ju att testa den på. Alltså förutom att den här klänningen är ganska mycket för stor måste jag säga. Jag har nu satt på mig en liksom sån här topp och ett par hotpants under för att inte ska behöva se hela härligheten. Men den är jättestor verkligen för mig. Den har en väldigt fin slits så här. Och jag tycker att för 100 kronor så är den fin. Och hade den varit rätt storlek så hade den varit finare. Men materialet är såklart billigt. Spetsen är inte så billig som den skulle kunna vara. Men ja, genomskinlig är den i alla fall. Jag vet inte riktigt vad man ska kunna ha under den här. Man får nog nästan ha någon sorts, ja men, nästan typ linne av något slag. Typ ett halterneck linne under. Om man har typ en underklänning under så är den jättefin. Men ja, den ser ju inte dyr ut i alla fall. Den ser ju inte lika dyr ut som den gjorde på bilden. Så den får väl 2 av 5, skulle jag säga. Okej, nästa klänning. Det här är så spännande. Ooh, den här kommer jag ihåg. Oj, vad är det här för någonting? Spännande. Men gud, vad är det här? Det här är typ så här. Jag skulle säga att det är typ hotpants material, men typ om ni tänker så här träningsbyxmaterial. Men gud, oj, jag trodde att det skulle vara typ lite mer så här shorts material. Det här är också sånt material. Åh, herregud, hur kommer den här se ut? Ja, vi testar den på. Alltså, de här cykelbyxorna som typ inte ens är riktigt tajta, men typ lite för korta någonstans. För att här sticker den ju typ ut. Jag menar, alltså jag älskar modellen. Jag tycker den är så otroligt fin designmässigt. Och man skulle ju kunna ha typ ett par andra shorts till under med bara den här som hänger ner bakom. Jag tycker att den är jättefin. Nu har jag en svart topp under, bara för att man kan väl säga att det behövdes. Det finns ingen coverage alls här, men jag tror inte heller att det är meningen att det skulle vara coverage här. Jag tycker den är jättefin. Och men jag skulle nog åtminstone betala det som den faktiskt kostar för den. Tänk liksom till ett par klackar. Och sen ja, kanske ett par andra shorts för att kolla hur de ser ut. Typ billiga cykelbyxor skulle jag kalla det här. Men fin. Design 5 av 5. Utförande 3 av 5.
sista klänningen. Den här känns inte som en balklänning, kan jag säga. Det känns typ som en riktig så här jersey-tyg. Men nej, det känns bättre här inne. Det känns lite mer chiffong. Ooh, looking good. Ja, väldigt, väldigt genomskinlig. Men fin. Lite små fläckar, ser jag. Och det har jag också, känner jag också igen från andra, så att det var lite fläckar lite här och var och sådär. Och nu känner jag att jag skulle gärna vilja stryka den här, men jag gör inte det. För att jag vill ju testa den direkt. Testa den direkt. Alltså, hur fin är den här? Titta! Okej, den kanske... Jag har klätt på mig själv, så att döm mig inte. Men, så fin! Den här kostar alltså typ 100 kronor. Och den ser ut exakt som ni gjorde på bilden när jag beställde också. 10 av 10, 5 av 5. Åh, den är lite liksom smutsig och dammig och sådär. Men det känner jag att det kan väl försvinna när man tvättar den. Den är vid. Det här är ju lätt en balklänning som jag skulle kunna tänka mig att ha. Så nöjd! Så glad! Den här känns ju som en succé. Eller vad tycker ni? Jag har till och med vågat ta med BH:n. Jag menar, då litar man ju på en klänning. Den här är liksom till och med användbar. 5 av 5! Materialet känns ju, alltså så här, det här är en sån där klänning som man lätt skulle kunna betala 400-500 för på typ H&M. Kan kul. Och det var alla klänningar för den här gången. Jag känner väl att den sista svarta, den, det var verkligen en klänning som jag skulle kunna ha köpt och betalat väldigt mycket mer än 100 kronor för. Jag lägger självklart länkarna till alla de jag hittar i beskrivningen. För att eBay, det finns väldigt många försäljare som säljer samma sak och ibland så kanske man tror att man har köpt samma sak och inte alls får hem samma sak. Så det är svårt att veta. Men jag lägger de länkarna jag hittar ner i beskrivningen. Och snälla, om ni vill att jag ska göra en till sån här video, tumme upp. Ska vi säga, över 300 likes så blir det en ny video. Det hade väl varit jättekul. Och hoppas att du gillar det. Glöm heller inte prenumerera om du gillar det jag gör. Så ses vi snart igen. Hej då!